Hej, som vi nämnde i introduktionsfilmen om skärmfunktionerna så ligger det ju en inbyggd webbläsare här. Och så fort jag markerar här uppe så får jag upp ett tangentbord och där kan jag skriva in den webbsidan jag vill komma till. Och nu väljer jag svt.se. Och nu är vi ute här och kan läsa och titta. Så går jag tillbaka på hemknappen. Kommer på startsidan och är jag nu ute här varje morgon och tittar på nyheter tillsammans med eleverna så är det ju bra att jag slipper göra den här proceduren varje gång. Då kan jag markera den där lilla stjärnan och då kommer den ligga under favoriter här. Så då kommer jag direkt ut på SVT när jag klickar där. Väldigt smidigt.